Vad bygger de svamparna? Men det är en Yoshi här. Undrar vad han säger. Yoshi, hey, I'm baby Yoshi. Yoshi, you look like someone know, you look like you know where to find food. So I guess I'll follow you. Mushroom Heights. Åh, de svävar. Det är väldigt bra. Blomma! Det är konstiga svampar. Jag kan inte sväva för länge. Nu är det för stort. Flygande block. Jag måste ta det där. Åh nej, jag åt upp den. Men jag kan ju inte äta de här. Nej, det går inte. Jag kan ju inte vara där nu. Nej, jag vill inte vara uppe i luften. För tänk om kraften tar slut. Oj, oj, råkade. Åh, det gick!